Hej allesammans och välkomna till en ny video. Ni har redan sett mig öppna två stycken Indie Beauty kalendrar. Vi har öppnat en som är för combination skin och ni har hört mig öppna en som är för dry skin. Det här är alltså deras oily skin adventskalender eller julbox för 2023. Och de har den här jättesöta necessären. Har ni sett de andra videorna, vilket ni kanske har, så vet ni att jag redan har pratat om utseendet, konceptet och så vidare vid flera tillfällen. Det kommer ytterligare en Indie Beauty adventskalender i år och det är deras mystery box. Och det är ingen som vet vad det är i den här mystery boxen. Så vi ska se hur de kan lyckas göra ytterligare en julbox eller adventskalender som är spännande för oss. Hur som helst så är det här alltså oily varianten. Och ni vet ju det att Indie Beautys adventskalender var så bra förra året. Den är jättebra i år också. Jag vet redan att den här kommer att vara bra. För majoriteten av produkterna är likadana i combination och dry. Det är några saker som kommer att skiljas liksom. Med det sagt, den stora skillnaden i år, och de har gjort det ur ett hållbarhetsperspektiv, den kommer givetvis i den här jättesöta necessären, det är ju att det inte är några påsar, inga lådor, den här ingenting. Och personligen så tycker jag då att det är lite tråkigt, för det är liksom lite det som är hela grejen för många i alla fall, att man öppnar en lucka om dagen i december. Hur som haver så ska vi prata om innehållet i oily skin. Och jag hoppas att ni har tittat på combination och dry. Det som jag gör är att jag vänder bort den här och sen öppnar jag lilla locket och sen drar jag ut. Först har vi fått en liten lapp, jag ska läsa på den. Och sen så kommer jag att dra ut en produkt åt gången. Så att vi pratar om dem och den här videon kommer antagligen att bli lite kortare än de andra. Eftersom jag precis har pratat om dessa produkter om och om och om igen. Man får en kod också med 25% på ett köp. Med den här om man sen vill handla någonting. Vilket jag tycker är lite gulligt och en väldigt söt liten lappeluring. Nu tycker jag att vi hoppar in i den här. Innan vi gör det. Hej hej, jag heter Margareta. Och nu vet du vem jag är i det här laget. Jag heter som sagt Margareta. Jag öppnar adventskalendrar. Jag öppnar över 100 stycken för att hjälpa er i djungeln. Vilken är värd att lägga sina pengar på. Alla sådana saker. Och jag är halvvägs på den här årets säsong. Det har gått hela fort, men vi har haft så himla roligt. Jag hoppas att ni fortsätter att orka titta hela vägen fram tills 1 december. Så glöm inte bort att prenumerera. Och den första liksom, produkten i den här är samma produkt som vi har dragit ut först på de andra två också. Och det är inget mindre än deras dry shampoo. Det här är alltså deras Squalane Refreshing Dry Shampoo. Och det är enligt mig en av de absolut bästa torrschampon på marknaden. Den här är så himla himla bra. Det är ett jättetrevligt torrschampo, luktar minimalt. Spraya i, låt sitta, skaka ur slash borsta ur. Lämnar inget, ni vet, residue ens på mitt mörka hår nu. Och den är verkligen så himla bra. Den är också rätt billig, typ så här 130 spänn eller något sånt. Jättebra. Very nice. Sen så har vi också något som också varit i de andra kalendrarna. Åh, vilken fin färg! Det här är Indie Beautys hårband. Och det här är en färg som inte jag sett innan. Som är då till, den Oily Skin Advent Calendern. Det är en ljusgrön, den är jättefin. Och de här hårbanden är jättehärliga, för de är så fluffiga. Det gör att det är lätt att rengöra dem. Och det håller också upp håret bra. För att, nej men det håller bara upp håret bra, vad ska jag säga. Så är det med det. Jag kan leta efter den sista grejen också. Som jag vet är alla kalendrarna, så slipper det. Det är en sån här liten spatel, det står Indie Beauty, det är en jättefin färg. Och det är till för att lägga ansiktsmasker eller krämer och så. Super nice grej som jag tror att jättemånga av er kommer tycka om. Jag har också en sån här liten ick, du vet, jag hatar att lägga fingrarna eller naglarna i krämer på det viset. Så, very nice. Nu ska vi se. Första produkten i The Oily Calendar, och den här kan jag meddela också var i den torra kalendern. Det här är Refreshing Water Lily Facial Toner och den här är ny. Det här är en ny produkt som inte jag sett innan. Den har cucumber, den ska lugna, den ska återfukta och den ska också tajta upp huden lite grann. Eller? Jag tyckte att det stod tightening sensation, det måste det vara. Väldigt spännande, jag har inte testat den som sagt. Det är en sån här ny produkt som Indie Beauty har släppt nu i adventskalendrarna. Den har en väldigt, väldigt rinnig och vattnig konsistens. Deras andra toner, superfood tonern, den är ju mycket, mycket rikare. Men det behöver man kanske inte ha på samma sätt när man är oljig. Så jag har inte testat den här, men jag är väldigt, väldigt taggad på att göra det. Jag ska absolut lägga in det direkt i mitt badrumsskåp efter jag filmat de här.
Nästa produkt så har vi fått deras Antioxidant Hydrating Facial Mist. Den har vi också sett sedan tidigare. Det här är alltså deras push push standard face mist som du kan ha på dig under dagen. Jag hade behövt en liten sprutsluring av en face mist nu faktiskt. Jag känner mig både torr och lite sliten. Deras ansiktsmist helt enkelt. Och som sagt, jag rekommenderar verkligen att titta på mina andra indie beauty videor för att jag har ju pratat ganska mycket om de här produkterna i de andra videorna. Jag har också glömt att sätta i örhängen idag, hörni. Nej, ni förtjänade inga örhängen idag, tyckte jag. Jag vaknade och chose violence. Först dock, eller framförallt, nu känner jag för det första så tjurkikar jag nu för att I give no fucks anymore. Men jag vill veta vad skillnaderna är, det är det vi är på. Men jag känner också igen förpackningar med det här laget. Och det här är Care och Protect Repair Conditioner och Shampoo. Jag gillar som sagt jättemycket hårprodukter från Indie Beauty, så jag tror att de gör shampoo och balsam väldigt bra också. Och det här är då det för dry damaged eller colored hair. Jag tycker att det är ett, alltså formulamässigt så tycker jag att det känns som ett ganska basic shampoo och balsam som funkar för väldigt väldigt många. Det är inget superflötigt, det är ingenting supervolymgivande, utan det är det där mellanstråket som passar många, vilket också är perfekt att ha i en adventskalender. Och det är två bra storlekar, det är 75 ml styck, så de här är inte små, hörni. Och de luktar svingott, kan jag säga. Alltså, de luktar så gott. Så gott, hörni. Shampoo and conditioner. Intim Soothing Cream har vi fått i den här. Och det här är alltså en kräm som är till för hela intimområdet. Inte nödvändigtvis typ i dig, eller förstår ni vad jag menar, utan mer ljumskarna, uppe på berget, ni förstår, som är hela intimområdet helt enkelt. Jag har använt den här, jag tycker att den är bra, jag tycker att den gör som det ska, eller vad man ska säga. Jag tycker också att den är väldigt mild och väldigt snäll, den är också, ni vet, parfymfri och så, för man vill kanske inte ha för mycket kutsch nere i kutsch så att säga. Och that's nice, jag gillar att Indie Beauty har ett så stort sortiment, så det blir verkligen kul. Den här har vi inte sett i några av de andra kalendrarna. Sen har vi deras Clear Skin Mud Boosting Facial Mask. Det här är ju en av de produkterna från Indie Beauty som inte alls funkar för mig. Ni vet att jag är torr, och det här är verkligen en djuprengörande mask som också tajtar till porerna. Som sagt, djuprengör, vad säger den att den ska göra mer? Smooth och soothed. Så den ska också lugna huden och så. Jag vet inte om jag håller med om det, men på någon som är oljig så kanske den gör det. På mig som är torr så brinner bara ansiktet upp, så att säga. Men det är alltså en lermask som du sätter på och låter sitta och sköljer av. Såklart verkligen for the oily girls and guys and everyone in between. Sen har vi också deras Soft Hydrating Cleansing Mousse. Och på den här lappen som jag slängde bort åt Fanders förut, så står det också så här. När jag öppnade den första kalendern ifrån Indie Beauty, då sa jag också detta ju, att jag var osäker på om det här var den nya, eller om det, alltså om det är ny, eller om den är den gamla bara med ny förpackning. Men det står så här: i din kalender hittar du en ny variation av våran storsäljare, Rich Cleansing Mousse. Soft Hydrating Cleansing Mousse är mer återfuktande och formulerad utan sulfater och parfym. Vi vill gärna veta vad du tycker om den. Genom att scanna QR-koden kan du ge oss feedback. Det betyder jättemycket för oss. Så där kan ni då lämna feedback om ni tycker om den eller inte. Och det där tycker jag är kul. Jag tycker om när företag frågar om våra åsikter, du vet, rakt upp och ner. Så att vi kan komma med feedback. Och de kan släppa så bra produkter som vi verkligen vill ha. Och ja, den ser onekligen lovande ut. Zing, zing. Sen har vi en Moisturizing Ceramid Body Lotion. Det här är alltså deras kropps body lotion. Sen har vi, jag ska ta någonting i något annat. Oh! Vi har fått Superfood Hydrating Toner även i den här. Det trodde jag nog inte att vi skulle få. Det här är en produkt som jag själv, det står all skin types, absolut, och alla hudtyper behöver ju fukt och fett liksom. Men det här är verkligen en produkt, tycker jag, som skiner på en torr eller normal hudtyp, eller uttorkad hudtyp. Det är alltså ett ansiktsvatten som du klappar på eller tar med en bomullspad. Personligen så gillar jag bara hälla i handen och klappa på för att inte slösa så mycket produkt liksom. Bomullspadden tar ju typ hälften. Men den är så härlig för den stärker huden, ger jättemycket lyster och den återfuktar verkligen. Och det här är typ bättre än många serum som jag betalar många hundra glappar för. Den här är så himla bra. Jag har
inget negativt att säga om det här. Det här är min, om inte min absoluta bästa favorit indie beauty produkt För att jag har två till som till exempel torrschampot och SPF 30 kräm. Jag kan inte bara säga det, vad är det att hymla om. De är mina absoluta favoriter, jag kan inte riktigt jämföra dem mot varandra. Men den här är så himla bra, stärker också mikrobiomet i huden. I love it. Passar såklart säkerligen jättebra för the oily girls. För the oily girls har vi också fått deras Intense Bakuchiol Hydrating Face Cream. Och det här är den dagkrämen, eller krämen som vi tidigare hade i den vita förpackningen. När de hade rosa och vita förpackningar så var det här typ lite mer deras pro, alltså lite mer avancerade formuleringarna. Och den här är faktiskt riktigt trevlig. Jag gillade ju inte första släppet utav hudvården jättemycket. Med det sagt så har inte jag använt dem jättemycket, du vet, senaste åren. Utan jag testade dem ordentligt när de kom och så. Ja, mina preferenser och hud och kunskap om hudvård har ju såklart ändrats sen dess. Men jag har alltid gillat både dag- och nattkrämen i de här vita förpackningarna då som de hade tidigare. Och det här är då Bakuchiol-varianten, vilket är riktigt nice. Tror verkligen att någon med oljig hud skulle tycka om dem. Den, förlåt. Sen har vi också deras BH och AH Smooth Operator Night Mask. Den här måste vara ny. Och då tänker magisen, vadå oily skin, jag vill också exfoliera lite. Det här är alltså en exfolierande ansiktsmask med både BHA och AHA. Som ska hjälpa till mot hudtextur. Och förstorade porer, orenheter. Tingles at first. I love that first. Fragrance free. Okej, jag är typ lite sugen på att testa den här fast det står clearly not for you bitch. Så tänker jag, I do whatever I want. Okej. Apropå exfolieringar, det här är en exfoliering som jag tycker jättemycket om ifrån Indie Beauty. Och det här är verkligen en produkt som man kan använda relativt regelbundet, för det är en ganska snäll exfoliering. Speciellt om du har combination eller oily skin. Det här är deras Gentle Exfoliating Toner 3% PHA. Och det är som sagt en supertrevlig, ganska snäll exfoliering som är lite som ett ansiktsvatten som bara klappar in i huden några dagar i veckan. Relativt ofta går den här typen av produkt ska du inte använda så ofta, men den här då, och kombinera absolut inte, det blir dubbel exfoliering liksom. Det är så mycket kvar de här jämt. Vi har också fått deras Radiant Renewal Body Scrub och vi fick ju också Moisturizern, så det blir ju kanoners. Så vi kan vara så exfolierade och så mjuka hela hösten, hörni. Skoja inte med mig, jag kommer skrumpla bort i något litet hörn. Vi har också, precis som i de andra kalendrarna, fått deras deodorant. Det här är en trevlig deodorant. Jag tror att det här är en av Indie Beautys bästsäljande produkter. För att jag vet så många som inte använder någon annan deodorant än den här. Tyvärr har jag lite problem med flytande deodorant så här. Jag behöver använda krämdeodoranter. För att jag har lite problem med mina köttlar. Eller vad man ska säga, svettköttlarna liksom. Under armarna. Att jag får väldigt ont i dem väldigt lätt. De blir liksom inte infekterade utan inflammerade. Alltså röda, stora, irriterade. Och nästan ingen sån här flytande deodorant funkar för mig. Så jag har inte riktigt vågat hoppa in i det. Men många säger att jag kanske skulle testa, men jag vet inte. Sen har vi också deras Vitamin C Bright Ice Cream. Och då säger det igen, ice cream som ögonkräm och inte glass. Jag hade gärna fått en glass i en adventskalender. En kupong till en glass i luring hade man ju inte blivit sur över. Jag har den här i mitt badrumsskåp. Det här är alltså deras vitamin C ögonkräm, om jag inte sa det. Jag vet inte, jag var, blev distraherad utan glass. Jag har bara testat den en eller två gånger, så jag har ingen åsikt om den än. Men det är en parfymfri vitamin C ögonkräm. Och sen har vi Pore Minimizing Serum med niacinamid och zink. Det är en lugnande, stärkande, balanserande serum som är perfekt för alla som har problem med porer, textur, oljighet, ojämn oljighet i ansiktet och så. Niacinamid är en otroligt fantastisk ingrediens, och i kombination med zink som är lugnande och stärkande så är det här ett dundare serum. Jag behöver vad ska man säga, mitt problem är inte, min hudtyps problem är inte att jag är obalanserad eller du vet så, utan mitt hudproblem är att jag är så fucking torr. Skulle, du vet att om Saharaöknen är torr, då är magisen torrare, om vi säger så. Very excited for you guys. Gud, det är så mycket kvar här i.
Oj, hela friden. Sen har vi deras cleansing balm, som ni vet är en av mina absolut favorit genom tiderna. Jag tycker att det här är en av de bästa cleansing balmsen på marknaden i prisklassen. Det finns oändligt många videor där jag pratar om det, och det står jag bakom 100%. Riktigt bra produkt. Jag säger samma sak som jag sa i förra videon. Det är några av er som har kommenterat, ni kan läsa om det under min combination, när jag öppnar, alltså in the beauty combination skin videon, att några av er har upplevt att den gör ont i ögonen. Jag har inte upplevt det överhuvudtaget. Så jag kan inte stå för det. Sen de formulerar om dem, eller vad man ska säga. Oj, det här måste också vara någonting nytt, tror jag. Det här är niacinamid och vitamin C clarifying gel moisturizer. Det här är alltså en dagkräm, eller en kräm med, som är gelbaserad, alltså som är lite lättare, och som har mycket niacinamid, grönt te och vitamin C. Den har inte jag heller sett innan. Men det sagt, är det någonting som jag skulle missa från ett märke, så är det, ni vet, så här oljiga, tjushu, för att jag tittar inte på det, obviously, för att jag kan inte, jag kan ju knappt testa för att utvärdera åt er. Eller jag kan inte det, 'cause that's not enough for me. Men kul, med en liten nyhet. Sen har vi lilla läppbalsamet, som vi också har dykt upp i alla intervjuets adventskalender med all rätt. Det är ett trevligt, ganska basic, bra läppbalsam. Absolut inget fel på det. Det är riktigt nice. Det är tre saker kvar i den här. Retinol Renewal Night Mask. Var den i kombinations kalendern, eller? Det står i alla fall att den är för alla skin types, och den reducerar fina linjer, rynkor, skintextur och jämnar ut hudtonen. Det är en nattmask med 0,1% retinol. Det är en ganska schysst nivå att börja med retinolanvändning. Den här måste ha varit med i kombination, för det här är definitivt en ny produkt, och jag tror inte att jag har fått den här i ett bud från Indie Beauty, förstår ni? Så den måste ha varit med i kombinationskalendern. Jättekul, retinol är så himla inne och blir mer och mer inne hela tiden. Så kul att den deltar. Så är det då, här två saker kvar. Jag har Moisturizing Oil Wash. Det här är ju då från kroppsserien. Så det här är alltså en återfuktande kroppsrengöring, och så har du body moisturizer och exfolieringen ifrån kroppsserien. Och det sista i kalendern är ju min boo, my favorite, my love, I love you. Ganska excessive nummer 4. Jag måste bara titta om jag, var det 4? I think so. Dagkrämer. Nej, nattmask. Nej, kanske är det fel då. Jo, 3. Det känns som att vi har fått en till. Nej, okej. 3 var inte riktigt lika farligt då. Men jag tyckte det var väl kanske lite överdrivet om det var 4 då. Men skitsamma. Det här är SPF 30 krämen ifrån Indie Beauty, som jag tycker är helt vansinnigt bra. Inte för fet, inte för inte rik liksom. Den har solskydd i, så den är superhärlig under smink. Den är superfin utan smink. Den är absolut ljuvlig, och den här passar absolut även en oljigare hudtyp. I love this one. Och där har ni, så har ni Indie Beauty's Oily Skin Advent Calendar, eller så kallad julbox. Och den här är också jättefin. Här, alltså välj verkligen eran lilla kalender eller eran lilla julbox utifrån eran hudtyp. Jag tycker definitivt att alla tre som vi har öppnat hittills är bra. Det ska bli spännande att öppna mysteryboxen också. Den ser ut som att den kommer komma på posten idag. Så jag hoppas att jag kan öppna den närmaste dagarna i alla fall. Och så kan vi jämföra dem ordentligt. Men alla de här tre är definitivt stabila adventskalendrar, which makes me very happy. Glöm inte bort att jag kommer tävla ut minst en Indie Beauty adventskalender på min Instagram. Och så syns vi förhoppningsvis där. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Kika jättegärna in min spellista med de andra typ 60 adventskalendrarna. Vi kommer att hålla på bra många veckor till om ni är sugna på mer adventskalender. Tack för att ni kikade, så syns vi igen snart.